Ja, välkommen till en härligt solig dag och det sista preppet på Berta nu inför Islandsresan. Det här är det sista saken vi ska montera på henne och det känns fantastiskt skönt. Ja, här inne i husbilen så är det fullkomligt mayhem. Allting har åkt ut, vi har plockat ut allting och ska försöka inventera och förnya oss lite. Här har vi då den här skyddsplåten som vi ska sätta på bakpartiet. Och den här plåten har ju varit en vision länge fram och tillbaka och detta är den andra bockningen, eller andra plåten rättare sagt, för att den andra höll inte riktigt måttet. Men nu känns det hoppfullt, vi är nära, visionen är i hamn. Vi har testmonterat och nu är det sista monteringen. Det har varit lite fram och tillbaka med det där, men nu har vi en hållbar lösning så att vi lätt kan plocka av den i framtiden om det skulle behövas. Enkelt förklarat, den här plastflappen på bakpartiet hänger liksom nedanför den lägsta punkten, eller inte riktigt, men om det skulle greppa någonting här så kommer det att dra med sig alltihopa och det är det sista vi vill. Så därför kommer vi sätta den här plåten, den kommer att monteras på nederdelen av de här längsgående tilläggsbalkarna för bodelen. Och bara för att förtydliga, detta här är ingen hasplåt, detta här är mer en skyddsplåt som ska skydda bakändan från att rivas av. För att bakändan kommer vi nog slå i förr eller senare, det är jag helt övertygad om. Och jag känner att det är bättre att vara safe än sorry. Helt klart. Och den här satsen fick jag låna av en polare. Det är en tryckluftsdriven motorpistol. Här har vi det vi ska jobba med idag. Detta här är en motorinsats. Som en popnit fast med gänga. Och då kommer det se ut så här. Så att man enkelt kan skruva in en skruv. Sjukt smidigt ju. Fy fan vad bra det blev. Jag älskar smarta lösningar. Men nu i alla fall, om vi återgår till plåten. Vi har lagt in lite sån här ljuddämpande material just för att vi ska minimera rattel och sånt när det stensprut från däcken till exempel och så vidare. I och med att den går över hela bakpartiet. Satt på lite gummilister ute i ytterkant. Som ni ser där, om den skulle gå mot chassi för ytterkanterna flexar lite grann. Så ska de inte skada, då är det inte metall mot glasfiber i alla fall, för det är det en mjuk gummilist och så vidare. Lite förstärkningar ute i hörnen. Det här kommer att bli så jäkla bra. Nu väntar jag bara på skruvarna, sen ska vi ta och montera den här och sen är vi färdiga med all montering, för detta har varit en lång jäkla resa kan jag säga, både för kropp och sinne. Men nu är det så jäkla nära, det är så nära så vi kan ta på det. Så, nu börjar det närma sig sluttampen och jag har fått min underbara assistent Anneli, även fru för den delen. Så att nu ska vi bara få i de här, lite gänglås på skruvarna, så någonting så att de inte vibrerar loss.
Better safe than sorry. Fördelen med en bil med en vettig markfrigång är att man behöver inte ligga med dunkkraft. Som sagt, de är ju fästa i de längsgående balkarna och det är bara ett skydd för att vi inte ska dra av arslet. Ingenting annat egentligen. Och för att minimera skador och så vidare. Så att, men vad tycks? Jag vet inte, det är ingen snygg sak. Men känns som att det är lite extra security, safety eller vad man nu vill kalla det. Men sista modifieringen gjord på bilen, jag är så jäkla trött på att hålla på och modifiera. Det har varit kul, men det har varit en lång resa. Och jag är ledsen att vi har plågat er länge nu. Så att nu är det som sagt sjukt nära innan vi drar. Jag hoppas att ni hänger med på resan. För att vi är jättenervösa, det ska vi inte sticka under stol med. Vi vet inte alls vad vi har att vänta förutom bilder och sånt här som vi har sett ute på höglandet och alla de här vackra sakerna. Men som sagt, häng med på resan, följ oss, berätta för era kompisar. De här sjuka svenskarna som drar till Island med sin nästan 2 miljoner kronors husbil. Kuku. Nu är det semester. 5 veckor. Jag tror aldrig jag haft så lång semester någonsin. Nu ska vi gå ut och kolla här ute vad Ludde håller på med. Ja, det är inte vilken fredag som helst utan att det är precis som Anneli sa. Det är semester och längsta semestern ever. Jajamän. Ja men skål för semestern då. Skål. Och du älskling, har du en annorlunda mick på det eller? Vad gjorde du av den förra? Jag tror den är i tvättmaskinen. Den var smutsig. Berta går sig igenom från topp till tå. Jag har inte nog med det. Jag har fått röven ur vagnen och penslat på alla er godingar som vi har träffat och fått klistermärken av. Så jäkla kul. Vi har ju sparat och samlat i jag vet inte hur länge. Det är ju egentligen sen vi lämnar biggan. Ja, där har vi en liten samling av många godingar. Alla de här fina människorna har vi träffat och det är människor vi tycker om. Ja. Kändes lite egoistiskt där, men det är lite sentimentala. Vi brukar ju byta logga efter varje bil. Och nu menar jag inte att det är dags att vi ska byta bil igen. Oroa er inte. Vi är knappt färdiga med henne. Vi är en sak i taget här. Men så jäkla mysigt. Nu kan vi titta på er logga varje gång vi har bordet uppe. Det ska bli mys. Vi går in och kikar vad Anneli har för sig. Ni får ursäkta röran här. Vi håller på att packa. Hallå där! Ja, i år så ser våran packning lite annorlunda ut. Ni brukar ju se oss springa omkring på pizzerior och käka och dricka vin och lite sånt. Men i år, den här semestern, så kommer vi att laga maten hemma i husbilen. Island är ju dyrt framförallt, men det finns inte heller så mycket ställen ute på höglandet. Så att vi packar som 17. Och jag tror vi har fått med oss allt. Och vi har finkammat Willys, vi har finkammat Citygross och Ica för att hitta olika typer av torrvaror. Sen har vi naturligtvis med oss våra Dalum pannkakor också. Men nu blir de inte gjorda på stekhällen för det blir ingen solostov med den här gången. Nu tar vi induktionshäll den här gången. Ja, precis som Anneli sa. Alltså detta här är ju totala motsatsen till hur vi brukar leva vårt husbilsliv. Vi gillar att unna oss. Man ska unna sig. Men här har vi köttbullar, gräddsås och mac and cheese. Även preppat med snus och lite nudlar. Vi kommer att klara oss bra och det ska bli riktigt mysigt faktiskt. Och göra allting i husbilen. Vi har ju bara lagat 2 eller 3 måltider i den bilen på ett år. Så att nu kör vi. Här inne i husbilen så är det fullkomligt mayhem. Allting har åkt ut. Vi har plockat ut allting. Och ska försöka inventera och förnya oss lite. Ni vet ju i husbilen, man samlar på sig en jäkla massa skit.
Ja, alltså även om vi inte har haft den mer än knappt ett år så har det blivit en del grejer. Och nu ska vi inte ha med oss riktigt samma saker heller som vi brukar ha när vi åker iväg. Ja, och även på insidan av Berta, som hon heter, vår kära husbil, så har hon fått en hel del upgrades. Vissa saker som är ämnat för denna turen till Island och vissa saker av bara rent sådär praktiska skäl. Saker som vi har velat ha och önskat och inte riktigt haft tid att få tummen ur. Men nu är det gjort och nu är hon så gott som perfekt. Ja, och vi har ju köpt Starlinken, men vi har fortfarande inte fixat ner något avtal och sånt där, så vi kan ju inte börja använda den än. Men det står på att göra-listan imorgon. Det stod på att göra-listan idag. Eller till och med igår. Men alltså, vi flyttar fram saker varje dag. Det tar tid. Fast det är en sak som är en stor fördel, är att göra-listan blir kortare och kortare. Ja, för nu åker vi ju om 2 dagar. Eller mindre än det. 1,5 dag. Oh shit. Men nu till lite pynt då. För det är ju med jag som är chef över den. Det är hennes gebit. Och lite nyheter som vi har i husbilen. För att få det där lilla piffet. Det är ju att jag tyckte att det behövs lite mer värme. Och då har vi satsat på lite terrakotta och lite grönt. Och här är en ny lykta ifrån Silvi. Som man laddar. Den blir ju skitmysig. Nu kanske inte vi kommer få jättemycket användning för den på Island. För det ska vara just 24/7. Men ändå. Och sen har vi, kom. Salt och pepparkar. Från Silvi också. Som Ludde har satt upp i taket. Så det blir ju hur bra som helst. Så nu kan vi få färskmalen svartpeppar på våra påsluncher. Och här har vi bara flyttat om lite grann. Bara så att det ska bli lite mer... Få plats med allting. Och de sitter ju fast. Och det är ju det som är huvudsaken. För här har vi också... Vinglasen är ju i glas. Det andra är ju plast. Men vi tycker om att dricka vin i glas. Så att där fick vi det. Och sen har vi ju satt in våra superfina champagneglas där som det står Our Third Home. De som var en liten överraskning till Ludde från mig för ett tag sedan, ifall ni såg det. Nu får de komma ut i husbilen. Och sen har vi en annan grej. Jag funderar på en grej, älskling. Det är ju lite kallt på Island. Vi kollade upp vad det skulle vara i, vad heter det, Seidinfjör någonting. Dit vi kommer att komma. Och det skulle ju snöa där. Nu har jag bäddat med våra nya sommartecken. För att det är ju sommar och det passar ju så bra med kuddarna jag sitt. Men vad tror du? Ska vi byta till de andra täckena istället? Även fast det är snö utomhus så är det ju varmt inomhus. Du har så rätt. Och de är ju så snygga. Det är ju sådana folknästecken. Och faktiskt så fick vi en kod när vi var där sist. Så att vi lägger med den. Och den har vi använt så att den ska funka. Och då får ni 10%. De har ju väldigt sällan rabatter. Så att det är ju bra att få lite Det är rabatt. nice. Ja, det är väldigt sköna grejer. Och jag är så jäkla tacksam för innan vi skaffade Folknäs. Vi har ett Folknäs nu i nästan ett år. Och är sjukt nöjda. Anneli, hon gillar ju ristad teckena för att hon ligger ju som en liten krokodil på nätterna och snurrar omkring. Och sen blir det att lakanet och täcket det emigrerar. Så att då står hon och skakar det och jag hatar när hon skakar teckena i husbilen för det blir så dammigt. Det är en väldigt liten yta. Hon gör ju inte det utomhus heller, den här kvinnan. Men det kan ju regna. Då vill jag ju stå inomhus såklart. Folknäs räddar vårt äktenskap. Det ska vi inte ta i så du spricker. Men visst, alltså, vi är sjukt nöjda. Vi har haft de här universala teckena. Vintertecken kallar vi det nu, men det är det ju inte för det är ju standardtecken. Och sen så när jag var där och åkte förbi så hade de ju sommarteckena. Och då kände jag att det kan vi ju inte åka därifrån utan. Och jag ogillar att bädda. Det ska jag helt ärligt säga. Det är ett ångestmoment som jag alltid drar mig för även inne i huset. Eller bara i huset för att det är du som bäddar här. Och det är ju sjukt praktiskt nu när du har det färdigbäddat. Men
med detta så slipper vi det. Så slipper vi det. Den enda nackdelen med folk, när jag säger, om vi ska vara riktigt transparenta, det är att det tar en shitload med plats i tvättmaskinen när det är dags att tvätta. Men det är också den enda nackdelen. Det är bara fördelar. Jag älskar de här tecknen. Nej, men det gör jag också. De är så himla sköna. Ja, det tar lite mer plats i tvättmaskinen. Men alltså, vi tvättar så mycket ändå. Om det är en tvättmaskin mer eller mindre. Det stör inte mig i alla fall. Inte mig heller. Nej. Och sen så hittade jag ju de här krokarna som vi har haft ett tag. Som jag funderar på, vad fasen ska vi hänga dem? Här blev det ju asbra med magnet. För det kommer ju bli en hel del blöta regnkläder. Som behöver hängas upp. Och då gör vi det här. Där det är plastgolv. Inte på den nya snygga mattan. Så att skärpning på det hjärtat. Här hängs de blöta kläderna. Och kaffe och allt. Men vad gött. Då check på det. Och skåpen här uppe är inventerade och påfyllda med medikament och Thermacell och blodtrycksmätare och engångsprylar och lite chips och grejer. Det är nice. Och här uppe, städat, cleant, underbart. Man har tillkommit en ny prittel. Detta är en Starlink och det är till för att om vårt 5G-nät i husbilen skulle börja krabba när vi är på Island, för det är inte säkert att vi har 5G alltid, så kör vi till lilla Elon Musks uppfinning här, Starlink. Satt den på ett stativ och dratt kabel genom halva husbilen. Det var det jag spenderade 4,5-5 timmar med att sätta ett nytt eluttag och göra det snyggt. För jag gillar när det är snyggt, dolt och inte massa kablar som hänger överallt. Jag blir helt tokig på det. Så saker och ting ska vara snyggt och det ska inte låta. Och jag passar även på när jag håller på med Starlinken att koppla in vår dashcam. Den har vi haft länge men aldrig fått tummen loss. Så att jag passar på när jag hade hela övanstycket öppet, så att då har jag dragit in kabeln där. Den är inte inkopplad riktigt än, jag behöver ett uttag för den. Men också en grej som checka av boxen. Den skulle vi egentligen haft i förra husbilen men fick aldrig tummen ur. Sånt som händer. Jag uttaget jag snackar om till Starlinken, det sitter här. Om jag kan få upp locket. Ja just det, det var vänt åt det hållet där, ja. För då sitter den sådan. Det blir lite nice, ha? 230 och 12 uttag kan man inte få för mycket av. Nej, men så är det ju faktiskt. 100%. Ja, men då tror jag att det är rensat här inne. Nu ska vi bara få in allting igen. Men hjärtat, då får du hoppa ut så vi får plats med alla grejerna. Ha? Ja, men den externa solpanelen ska ju definitivt hänga med. För att har vi sol nästan hela dygnet, så varför inte ta tillvara på det? Och sen köpte vi en sån här kompressor, en Stihl QA20, för att höja däcktrycket när vi behöver det. För att det kommer vi behöva, för vi kommer att köra med ett lägre däcktryck än normalt. Vi gjorde en testflight på den här. Jag sänkte trycket till 1,5 bar i däcken på bilen och skulle höja upp dem till 4. Det tog typ 8 minuter och körde slut på ett batteri efter 5. Så helt värdelös. Och då valde vi att gå lite mer old school. En riktig kompressor med en riktig tank. Inget fjompande nu. Och den här är dessutom tystgående och helt fantastisk. Drivs på 230, men det har vi gott av. Den väger dock lite mer. Men vi har ju vägt upp bilen till 4,5. Ni undrar faktiskt om vi kommer klara vårat 4,5 nu med allt vi har med. 100%. Och bara för att illustrera hur tystgående den faktiskt är, så kopplar vi in den i vårt 230-uttag och sätter igång den. Inget som stör mig. Och med de leksakerna så behöver man ju såklart en slang, för att kompressorn tänker vi inte konka omkring med. Det gör vi med slangen och med blåsmunstycke och däckpåfyllning.
Ja, och då har vi slutresultatet. Nu vet du, det var ett par timmar sedan vi filmade sist. Så vi har nya kläder på oss. Helt oviktigt. Det har regnat och vi har gjort annat. Men nu har vi matvaror, allting är organiserat. Bord, stolar, yxa, tryckluft, verktyg, solpanel. En och annan vinflaska, lite rep om det är så att vi behöver fira ner någonting från taket. Och så vidare. Vi går runt och kollar på andra sidan också. Men någonting som har blivit klart för mig är att vi behöver någon typ av, för framtiden då, något bättre system för att organisera våra saker och ting. Det är inte helt självklart, men vi har gjort så gott vi har kunnat. Vi har till och med vårt vintertäcke. För att när vi kommer till Island, då säger prognosen att det ska snöa. Vilket vi såklart inte hoppas att det ska göra. Men vi är beredda på kyla, värme, kärlek, semester och högland på en magisk ö. Alltså det här kommer bli så jäkla bra. Vi har till och med oss en dunkkraft. Är det så att vi skulle få punktering, Gud förbjude. Men vi är förberedda. Vi kan hissa upp bilen, vi kan plocka av hjulen, vi kan pumpa dem fulla med luft. Vi har, jag ska inte jinxa det här, men vi har med oss allt vi tror vi behöver för att det här ska bli en riktigt lyckad resa. Anneli undrar vad det här var för träbit med 2 hål i. Och jag tänkte faktiskt att jag ska visa henne för att hon har ingen aning om vad det här är. Detta är en ekskiva av något slag. Så mycket vet jag. Så mycket vet du. Det är så här. När man öppnar detta facket så tänds det lite belysning. Här inne står det en airfryer som hon känner till. För hon har varit med och packat. En annan grej som är lite snyggt uppsatt, monterat här inne är vårt senaste inköp egentligen. En induktionshäll. Och lyfter man på spärren och sen så kan man då lyfta ut den här lilla gunkan. Snyggt! Men det hon inte såg, det var det som var bakom. Och det är den här lilla aluminiumskenan som sitter här med 2 stycken låspinnar. Ja, vad ska den vara bara för? Se om du kan lägga ihop... Ska den in där? Det är någonting som jag har spånat på ett tag. Så tanken, eller bilden i mitt huvud i alla fall, är att vi ska ha detta som vår lilla uteköksmiljö. Det är inte den största bilen i världshistorien. Men där är bordet låst i alla fall. Och sen då kan vi ha den här. Ta el från garaget och stå och veva. Pannkakor. Man kan... Vi inte har Dalum. Precis, och många andra maträtter. Ja. Det kan vi stå och göra här, och är det så att man inte vill steka någonting, ja, då kan man sätta airfryern här. Man kan stå och mixa med temperaturerna och tiden och bla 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 och göra sin grej. Och så kan man slippa matjuicen och stekjuicen och allt vad det är. Gillar det skarpt. Och så med den lilla belysningen här då också. Skitbra. Så ser man vad man håller på med. Jag har bara en fråga. Ja. Har vi något uttag? Som jag sa, det har vi i garaget. Förlängningssladd. Ja, länge. detta här blir ett sånt litet impulsprojekt. Så att drömmen hade ju varit att ha ett 230-uttag här inne. Såklart. Men det tror jag att vi kan ordna i framtiden. Men jag är ingen elektriker, jag ger mig inte in i sånt. Så det blir liksom man får liksom dra sladdar och grejer hit och koppla in ett infällt uttag och göra det snyggt. Jag är inte rätt man för det. Men det har vi många andra fina husbilsvänner och experter på som är grymma. Som vi säkert kan anlita och få hjälp av. Men så att det här är tanken faktiskt. Jag tror att detta kommer att bli nice. Alltså så bra! Jag gillar det här jättemycket. Det gjorde du fint. Det får tummen upp. Vi ses i nästa film. Sköt om er. Mwah!